då kommer 1-0 för AFC. Tillbaka på träningsplanen igen här efter operation och diverse rehab. Kan du inte berätta lite, vad har hänt? Vad är status på dig? Nej, det är min första skada, eller stor skada på mig liksom. Det är min första stora skada och liksom det har varit jobbigt mentalt. Jag har inte spelat på fotboll sedan 4 månader drygt. Så det har varit jobbigt, men ja, jag har haft problem med mitt knä, menisken. Jag var tvungen att operera mig, så liksom, nu har jag kört rehab i lite mer än en månad och liksom, det känns bra. Jag körde lite idag med laget och det var jävligt kul. Så det ligger till. Ja, min fråga blir då, hur känns det i knät nu? Ja, det känns lite stelt och lite så här, ovant. Jag har inte varit på planen på 4 månader, så det tar ju lite tid att komma in i det. Liksom. Alltså, bolltouchen var inga problem med, men liksom, det fysiska och liksom, mentala var tillbaka på planen. Liksom. Men det tar någon vecka till, så jag borde vara helt återställd. Men under den här rehabtiden då för din del, hur har det varit? Det har varit upp och ner liksom. När jag opererade mig så var det mycket liggande, så liksom kolla på tv och försöka underhålla sig. Det blev mycket mobiltid och så ja, det var väl jobbigt. Som sagt, det var min första stora skada, så jag har inte varit van. Men jag har fått människor som har hjälpt mig liksom, så jag, det har gått bra kan man säga. Men du säger att det var din första riktigt stora skada. Hur var första tiden då när du, liksom, när du var skadad? Ja, alltså jag var ju skadad redan under hösten, men då körde jag liksom på liksom, och tog jag operationen. Jag fördröjde operationen till slutet av säsongen, så liksom, jag såg det vänta. Det var ju en operation som väntade på mig, men det är skönt att det fått gjort och liksom, att det har gått så snabbt. Det har gått lite bättre än vad jag trodde, så, men jag har jobbat hårt. Liksom. Jag har kört 2 dubbelpass nästan varje dag, och liksom, så det har gått bra. Det har gått bra. Men om vi tar backa bakbandet lite till föregående säsong där du blev utlånad, eller du lånades ut till Västerås SK. Berätta lite, hur var din höst? Ja, det gick jättebra. Liksom, jag var lite segt lite i början, jag hade inte fått spela och så. Men när jag kom in i matchtempot och allting, så gick det ju riktigt bra för mig. Och liksom, ja, det gjorde en massa mål. Vi gjorde en stark höst i Västerås och det var bra.